Det är dags igen, Jocke. Jajamän. Oh, vilka konstiga knickar han gör. Det är rena helleknyckarna. Oh, han går. Kolla, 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 kolla. Han bara matar ut. Fy fan. Åh, oh, jävlar. Han tar en stenhårt den där alltså. Ja, nu matar han hela tiden. Han har inte stannat än, kan jag säga. Han är tung. Han är tung. Får inte in något på. Är det här? Ett veritabelt monster. Som Morgan Levin skulle ha sagt. Ta upp snogersen nu så vi kan. Så andra kan fiska. Jag skulle ju testa nya jiggar, men det gick inte så bra. Det ser riktigt fin ut. Amma matar. Så där ska det se ut. Alltså man måste. Han har inte stannat än. Oj helvete. Alltså, det jag trodde du skulle vara för mig. Han är nere på 30 meter vet du nu. Han bara går och gosar där nere. Riktigt fin bästare, alltså kolla. Oh. Oh. Härligt bredda. Jesus. Ah. Jävlar, vad fin den var. Härligt. Fy fan. Härligt.